församlingen. Ja. Eller assisterande pastor, rätt sagt. Och vad roligt att vara med på den här filmen nu. Eller vad ska man säga? Ja, precis. Bra. Ja. Lite Daniel. Så, ja, vi tänkte börja med lite historiska frågor. Ja. Vi tänkte fråga att inom judendomen så ser man ju väldigt historien. Den påverkar mycket om judendomen. Och sen tänkte vi att hur påverkar den kristna historien, dagens kristna? Ja, oh, jättemycket. Alltså för det första så kommer vi kristna kommer från judendomen. Från judarna då. Alltså Bibeln pratar om, alltså Bibeln delar sig i två olika stora böcker. Gamla testamentet och Nya testamentet. Och det gamla testamentet är ju judarnas historia. Det mesta av allt. Alltihopa man sa, inte bara det mesta, utan hela boken gamla. Så vi tror, vi som är kristna, vi tror på både gamla testamentet och Nya testamentet. Och precis hur det påverkas, hur judarna det påverkas också som kristna. Det enda skillnaden mellan judarna och oss är att de tror inte på Jesus, han är Guds son. Han tror de får honom som en profet. Den är ju skriven väldigt många år sedan. Ja. Hur relaterar ni till den gamla skriften? Alltså hela Bibeln är viktig för oss. Från början till slut. Från första Moseboken till Uppenbarelseboken. Och när man läser igenom hela Bibeln så ser man att Jesus genomsyrar hela Bibeln. Alltså Jesus nämns från den första Moseboken ända in till sista boken i Bibeln. Det är bra. Och sen tycker du att den bara förnyas någonting? Ja, inte alls. Nej. Alltså vi tror på Bibeln bokstavligt. Ja. Och det står till och med en bok i Uppenbarelseboken att den som tar ett ord från den här boken eller lägger till en bok, ett ord från den här boken, det står i sista kapitlet där. Då kommer det inte bli, jag kommer inte riktigt vad det står på svenska, men det står att det kommer inte bli förlåtet för honom. Precis. Då följer man som det står. Precis. Wow, alltså för mig Bibeln är ju en fantastisk bok. Man måste ju tänka på, Bibeln är den mest sålda boken i hela världen. I hela världen, bestseller. Problemet är, mina vänner, det som jag sa till alla era andra klasskompisar också. Vi lever i ett sekulariserat land, Sverige, där man kan ha tro på sig själv. Men i andra delar av världen, man tror mycket på. Det som har hänt i Sverige, vi har tagit bort Gud från samhället och sett människan i centrum. Att människan är viktigare, att vi måste tro på oss själva, att vi klarar oss själva, eller hur, och så vidare. Men vi kommer till en punkt där vi inte klarar oss själva, där vi verkligen behöver Gud. Så Bibeln, den läses idag, om man tänker på många regeringar, alltså olika regeringsmakter, vad ska man säga, chefer över hela världen, de har sin Bibel som sin grund. I Sverige, våran riksdag, den grundades på Guds ord. Varje år när man startade riksdagen, du vet när man öppnar riksdagen, då läste man Bibeln. Jag vet inte om man gör det idag, men jag tror inte att man gör det. Nej. Och sen kan jag kolla då, hur tycker du att man ska inkludera Bibeln i kristendomens lära? Alltså som kristen, för att man ska kunna bekänna sig som kristen, så måste man först och främst tro på Jesus. Eller hur? Tack för Kristus, Jesus Kristus. Annars kan man inte kalla sig för kristen. Annars är man inte kristen. Eller hur? Och eftersom jag, i mitt fall, som många alla andras fall här, och beslutar sig för att tro på Kristus och följa Kristus, eller hur? Då har vi tagit Bibeln som en del av våra liv. Alltså Bibeln är vår, vad kallas man för, vår ledstjärna, om man säger så. Där hittar jag inspiration från mitt liv. Där hittar jag vägledning för mitt liv. Det har hjälpt mig så mycket. Lägger inga krav på oss. Och det är det som är skillnad mellan religion och kristendom. Den sanna kristendomen. Och kristendomen handlar om relation med Gud. Och jag själv bestämmer mig för att tro på Jesus. Och varför Jesus? För att Jesus säger, jag är vägen, sanningen och livet till Fadern. Och ingen kommer till Fadern förutom för mig. Alltså Gud, Jesus genom sin död och sundelse har övrat vägen för mig så jag kan komma in till Fadern. Hur skiljer sig vardagen för de här kristna? Till en levande kristna. Ja just det, men vi är kristna. Alltså vi måste tänka på en sak att kristendomen, oj det var så många olika stammar, eller ska man säga, olika grenar. Det som är träd. Har vi katolikerna, ortodoxa, frikyrkorna, svenska kyrkan, eller hur? Det viktigaste, det som samhället har gjort, vi har stoppat in alla kyrkor i olika grupper. Katoliker, ortodoxa, svenska kyrkan,
i kyrkan och så vidare, eller hur? Men Bibeln säger så här: alla de som tror på namnet Jesus, oavsett om man är katolik, ortodox, svenska kyrkan, är frälst. Det är det som, vad ska man säga, sammanfogar, så är ni med på det? Det är Jesus. Okay? Samhället har gjort det här skillnad mellan oss. Men om man tänker efter, det finns inte så mycket stor skillnad mellan oss. För att vi tror på samma Gud, samma Bibel som är Guds ord, den helige Ande och Guds son. Vi tror på Faderns son, Fadern förlåt, Sonen och den helige Ande. Treenigheten, eller hur? Är det fler ansett ut, alltså att sex timmar, alltså enlighet med inte bara kyrkan nu, låt inte om kyrkan i sig, utan Bibeln. Alltså om du går till vilken kristen kyrka som helst som du på Jesus och Bibeln, kommer man säga samma sak som jag säger till dig. Är det en synd? Det är en synd. Det är en synd, precis. Men om man har gjort det, det finns alltid förlåtelse för de som omvänder sig. Okej, för vi har, det har kommit människor här som har sagt: okej, okay, jag har haft många partners, jag har haft sex med alla dessa människor. Och man omvänder sig från det här, det finns alltid förlåtelse. För Gud kommer inte för att döma oss. Alltså, förstår ni mig? Förlåtelse finns alltid där, men du har mot förlåtelse som ändå blir välsignad också. Vill inte göra det, så du själv blir dömd om du inte tar emot förlåtelse från Gud. Förstår ni mig? Ja, om du skulle missbruka förlåtelsen så att du fortsätter. Ja, då är det också fel. Och vi kan inte leka med det här. Ja, men nu syndar jag och Jesus förlåt mig. Nu syndar jag och Jesus förlåt mig. Vi kan inte hålla på så här och leka. Den bilden får man lite av typ program och sånt där. Ja, visst. Men det kan man inte göra. Finns det vissa sexualiteter som du tycker är lite negativa eller kanske mindre bra? Vad menar du? Ja, men till exempel om man är okej att en man och en man. Vilket också bekräftades genom det här profetiska. Inte enligt Bibeln. Nu går jag tillbaka till Bibeln igen. För att Gud sa att Gud skapade en man och en kvinna. Inte en man och en man. Inte en man och en kvinna. Utan det var en man och en kvinna. Och då, han välsignade dem. Och sa till dem: nu ska ni röra hela jorden. Nu ska ni föröka hela jorden. För att från en man och en kvinna, då kommer det också gå. Eller hur? Det är mest naturliga vägen, eller? Men däremot, jag vill bara säga en sak när vi går vidare här. Alla människor är lika värda. Gud älskar alla människor. Och jag vill bara syfta på angående homosexuella. Eller hur? Alltså Gud älskar alla homosexuella och lesbiska och alla dessa människor. Jag kan inte döma dem. Jag kan inte göra det. Och Gud älskar dem. Men däremot vad jag kan tala om för dem. Och ni älskade vem? Ni lever fel. Det här är inte vad Gud har tänkt sig för att förstå vad jag har. Jag pratar med många homosexuella killar som har kommit hit och sett igen. Många homosexuella killar. Och jag har inte dömt dem. Vad ska jag döma dem? Jag tänker på den här berättelsen från den prostituerad kvinna. Har ni läst den i Bibeln? Den prostituerade kvinnan. Alla ville stena henne. Och det är den här berättelsen. Alla ville stena henne. Och de kommer och säger: Jesus, okej, okay, fariserna. Vad ska vi göra med henne? Ska vi stena henne? Och Jesus säger: den som är fri från synd får kasta första stenen. Och vad gjorde dessa män som ville stena henne? De kastade stenarna på marken och gick iväg. Och vad gjorde Jesus? Jesus kom fram till henne och sa: min älskade dotter, gå iväg och synda inte mer. Vem var den här kvinnan? Hon var Maria från Magdala. Prostituerad kvinna. Och hon mötte Jesus. Och det var hon som stod där sen vid Jesu kors och grät för honom. För han hade blivit korsfäst. Det var hon som Jesus hade uppstått. Är ni med? Så när dessa killar har kommit och pratat med mig och sagt: vet du pastor, jag känner mig si och så. Jag vet inte vad jag ska göra. Det första jag säger till dem: det första är att Gud älskar dig. Jag har inte tänkt så här för dig. Gud älskar dig. Men jag vill gärna hjälpa dig. Så du ska inte leva ett sånt liv. Har du sett honom? Och det är inte lätt. Det är inte lätt. Riktar Södermalmskyrkan in sig till någon. Och i gamla testament. Vad menar du nu? Är det klara? Speciell kultur. Man kunde inte ha den här personliga gemenskapen med Gud. Alltså finns det någon typ av medlemmar som har finns det mycket hipster så här eller vad ska man säga? Alltså riktar sig Södermalmskyrkan in. Det är en viss speciell kulturgrupp eller så. Nej. Utan vi har affärsmän som är med här, vi har sjuksköterskor, lärare, arbetslösa, hemlösa, allt möjligt.
allmän. Alla är välkomna. We are family. Glöm inte det.